Hej och välkomna till öppna kalendrar med mig. Var är vi någonstans? 22, lucka nummer 22, kan det stämma? Nu är jag rätt mör i huvudet. För nu börjar vi närma oss stor steg med till julafton. Och desto närmare vi kommer till julafton, desto mer tröttare blir jag. För jag känner lite som stressen tar över. Jag mår inte jättebra över situationen. Det är som där. Och jag har lett med detta alltid. Kalendrarna. Ska vi se här. Ja, 21 är där. Då är det ju 22 då. Jag är inte helt ute och cykla. Där har vi den. Ooh. Där. En sådan i snögubbe, vad söt. Jättegullig. Och så äter man den. Denna. Den är faktiskt här. Snabbt och enkelt. Den kan vi också äta. Perfekt, perfekt. Den är min favorit. Jag är alltid lika glad när jag ser den. Den är här uppe. En sådan, I like, I like. Och sist men absolut inte minst. Da-da! Där har vi 22. Där har vi 22. Den är rätt stor där kanske. Är någonting stort i den? Jag får tejpa för att den inte ska sneak peeka här. Den går ju så lätt i söndag. Alltså, förlåt, jag känner mig som ett barn. Alltså, oh my god, jag måste ta upp detta med min kurator seriöst. Men alltså, det känns som att jag backar bak i tiden. Alltså, nej, jag fick en sån spinner med såna ploppar. Oh my god. Oh, den var jättebra. Så den fastnar inte här i. Den är perfekt, ju. Åh, oh, så fin det var. Och det är hon, skönhetsgudinnan också. Alltså, den skulle jag kunna ha i jackan också. Nu har jag ju så himla mycket i mina jackor i den här situationen. Men jag kunde ha denna med mig bara för att liksom påminna mig själv om. Jag kommer bekant till hennes historia. Jag skulle faktiskt vilja veta hennes historia överlag. Alltså, hon står ju i USA. Men hon är ju fransk. I grund och botten, om inte jag har helt fel för mig. Här är en till. Jag fick två stycken. Och den var så. Där på den sidan. Åh, shit. Och jag kan, det är ett hål där. Så jag kan hänga den. Jag ska faktiskt pysta lite sen faktiskt. Efter jag har videat klart här. Och göra såna långa. Så när man kan pluppa med. Jag vet inte om de är lite för små för mig. Men jag har ju mina naglar. Alltså det är liksom. Nej men det är så söt. Jag vet inte vad jag ska göra med alla de här. Jag kommer att älska dem. Och det är faktiskt rätt bra också med denna. Och den här. För det är inte julrelaterat. Jag kan ha dem året runt. Så att det är inte bara liksom julrelaterat i den här. Det är så jäkla skönt. För jag är ju. Älskar ju de här nu. Ska vi vara till de vägen där. Alltså jag älskar ju de här. Och jag har ju två stycken i midjeväskan redan. Och de är jättefina nu. Som sagt under december månad. In i januari lite kanske. Och
Men sen vill jag ju inte använda dem under semestern. Efter, vad blir det, januari, februari, mars, där vill jag ju inte använda dessa. Då blir det att jag lägger undan dem till nästa år. Och jag tror att jag kommer lägga dem, plopparna, när jag packar ihop min jul överlag. Så jag har det i den. Och hoppas på att silikonen inte har fuckat upp allt för mycket. Men det kan jag lösa då. Det ser vi då. Jag är jätteglad. Alltså gud. Oh my god. Alltså. Jag som skulle sätta mig och pyssla nu. Jag vet det fasiken det är. Alltså. Men den är också. Alltså det är så skönt. Alltså liksom. Och sen snurrar man tillbaka. Jag har en sån liknande. Som jag köpt tidigare. Men den var sönder lite. Och den är mycket tjockare också. Mycket, mycket tjockare. Och jag tyckte om den. Den var okej. Den var bra size att hålla i också. Men jag tror. Den, alltså, ja, det är väldigt många favoriter nu. Jag tycker om alla. Jag kan inte välja en bara. Det går inte. Det går inte. Alltså detta var ett jävla bra köp för mig alltså. Åh gud, får vi se hur länge de håller. Det ska bli intressant. Men jag fick ingen klämma till dem. Nu är hålet väldigt litet här. Men jag fick faktiskt ingen sån. Så jag får ha tunnare snören. Det är liksom den där. Det är det som är hålet. Alltså gud. Alltså denna kommer jag ha med mig i sommar. Det kommer jag kommer lösa det med den. Det kommer jag säkert göra. Oj, jag har ingen att prata med och det kanske märks. I alla fall, ni får ha det bra. Vi ses med nästa lucka imorgon och det blir 23. Vi är snart klara. Ses imorgon.